Hej! Nu är det valrörelse. Och därför är det inte du-kampanjen. Därför har vi MUF Kalmar 10 grymma kampanjtips. Nu kör vi! Shoot! Tips nummer 1. Dela ut information direkt i brevlådan. Men kom ihåg att lämna plats för morgontidningen. Tips nummer 2. Kampanja på alla skolor. Men kom ihåg att kolla upp datum för terminstart. Hallå. Tips nummer 3. Affischera på kända platser. Men glöm inte kulturminnesmärkningen. Tips nummer 4. Kör en rondellcruising. Men glöm inte trafikreglerna. Tips nummer 5. Kampanja på gator och torg. Hej! Är du inte sedan på Lötna? Inte! Här har vi jätteintressanta grejer. Kan du kika i här? Men, se till att materialet engagerar. Tips nummer 6. Spela in en kampanjlåt. Vi är de som styr på. Vi är de som styr på. På utsugarna. På utsugarna. För vi tror mer på. För vi tror mer på. Befrielsen av aporna. Befrielsen av aporna. Det är vad vi tror på. Men, se till att den inte suger. Tips nummer 7. Involvera dina husdjur i kampanjandet. Men, tänk på pälsdjursallergikerna. Tips nummer 8. Lappa alla bilar du ser. Men håll dig till stillastående fordon. Tips nummer 9. Bär kampanjtröjan ända fram till valdagen. Men du får ta av dig tröjan i duschen. Tips nummer 10. Kör dörrknackningskampanj. Ja, hejsan, vi kommer ifrån Moderata ungdomsförbundet. Har du funderat någonting över valet? Men, tänk på att väljarna sover om natten. Sådär ja. Nu har du ett tips på du kan göra. Eller inte göra. Nu ska vi ut i kampanjen. Nu vinner vi valet! Sverige, ja!